Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin. Vi tar hand om era fastigheter. Miljöpartiet Svenska kyrkan De Gröna. Och Elektra Lindblad. Ja, då ska ni känna er hjärtligt välkomna till årets första hockeymagasin här. Och det drar ihop sig. Sommaren har ju varit ett tag och så där och nu är det höst och jag ska hälsa våra gäster välkomna, våra experter ska jag säga. Thomas Rönnqvist välkommen! Tack för det! Roger och Johansson välkommen! Tack allas! Nu är det ju så här att förra året så var det lite mycket haltande tabeller, det kanske vi slipper i år? Vi får hoppas det! Det ser väl lite ljusare ut för tillfället men det kommer ju lite varningssignaler här och där men vi får väl hoppas att de kan genomföra serien som det är tänkt. Ja, nej, det kommer nog flyta på ganska bra tror jag. Och sen förra året var det ju speciellt som du sa, men det var ju helt otroligt att man lyckas få ihop det eh, hela vägen. Så att eh, ett bra jobb gjorde de. Mm. Jag ska också säga att vi ska be om ursäkt från Glimt TV här. Vi hade lite problem med en sändning i Mjölby här i, i tisdags och eh, vi håller på att utreda vad det är. Men jag förstår er som kanske inte fick in matchen. En del fick in, en del fick inte in. Och äh, jag vet själv jag skulle ha, ha tänkt i det läget så att äh, vi ber om ursäkt för det inträffade och vi utreder Men vi rullar igång. Här kommer tipset. 14. Timrå, nya i serien. Äh, hyggligt på baksidan. mycket sämre. Så som Löke, Lundin som dominerade förra året. Äh, nu är det SHL, vad tänker du första året för, för Timrå? De har ju tappat sin största stjärna i Dalen och mm. det är klart att eh, han bar ju laget stundtals i fjol. Um, det, jag håller nog med ditt tips där. De, de är nykomlingar, tappat sin stora stjärna. Jag tycker väl att nyförvärven är eh, okej, okay, men inte mer. De får det givetvis väldigt tufft. Agge? Ja, bra tippat, Hellas! Mm. <laughs> jag fyller på Thomas där. De killarna de har fått, det är ju... Nu vet vi inte de utländska spelarna, digniteten på dem, men... men några av de svenska killarna som de har fått, fick ju faktiskt lämna sina klubbar. Jag tänker på Robin Alvarez och, och några till så att... Ja, får se om eh, Timrå kan skaka liv i dem en gång till. 13. Mm. Oskar Kan jag tycka kan till och med vara några placeringar längre upp. Det är svårbedömt. Bra målvakter. Hyfsade backar hos de här nya killarna, Bröderna Zohorna till exempel. De, vi har ju sett om det, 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 det är bra spelare. Lite svårbedömda för det. Ja, jag tycker att du är helt ute och cyklar om jag ska vara ärlig. Eh, vi såg ju dem senast, som vi sa. Eh, tror det kan bli en överraskning, måste jag säga. Blev lite imponerad av dem. Och sen är det andra lag eh, som du kommer nämna som jag tror kommer hamna efter Oskarshamn i tabellen. Mm. Ja, det är ju jättesvårt att sä säga. De, de, um... Har ju haft en väldigt stor omsättning på, på spelartruppen och tappat några eh, som inte minst Fröberg hyllade. Och, och det är klart att det, det blir lite grann att börja om igen och försöka hitta rätt. Men jag tycker Filander gjorde ett väldigt bra arbete förra året med den truppen och fick ihop gänget rätt så bra. Och de överraskade ju ganska stort stundtals. Men men det är klart att de, de kommer nog med all säkerhet att, att vara där nere någonstans. Mm. 13 där det är för lockt, eller vad tänker du? Nej, alltså det, det blir nog svårt att säga exakt placering men, men att de kommer att vara i nedre regionen, det är jag ganska övertygad om. Mm. Tolva här, är det är märkligt att tippa typ de tolva, för att ett lag som är viktigt för oss att möta och som vi har haft mycket klassiska, som inte minst ni har spelat mot mycket klassiska matcher mot Djurgården, jag tippar de tolva här. Barry Smith, två hyggliga målvakter men Jacob Josefsson skadad återigen, går in i säsongen med en hjärnskakningsproblematik. På, vi vet att på obestämd tid är han borta, Strandberg, andra centern nej heller inte fräsch och de har fått en del andra. Det ser ja. tufft ut för Djurgården. Ja det gör det onekligen och, och framförallt vad kan äh, tränaren äh, Barry Smith äh, åstadkomma med, med gänget och vad, hur insatt är han i svensk hockey och så vidare. men äh, lite man eh, ska jag säga identitetslöst på något sätt. Det är inte riktigt det här... Finns inte de där ledarna? Nej, det är inte riktigt den gamla Djurgården som nej. man är, är van att se när man läser laguppställningen. Liksom, I järnkaminerna och så vidare. Så att, eh, ja, de, de, de kommer också att vara där nere. Rage? Ja, jag håller med er bägge två. Eh, sen vet vi inte heller vad som händer med Alexander Holtz. William Eklund. Kommer de spela Djurgården eller kommer de sticka till och till, till, uh, försöka ta plats igen? Det vet vi inte. Barry Smith. Uh, jag tror han kan uh, svensk hockey ganska bra. Men han har kommit till åren. Jag kommer själv. Hade han som coach i, i World Cup 96. Så det är ju ett tag sedan, men uh, han gillar utmaningar. Så att, uh, så sett spännande. Kanske kan bli lite uh, fart runt matcherna i, i båset om inte annat. Men uh, um, Josefsson. Viktigaste spelaren. Får inte vara borta och börjar han redan nu så kan det bli tufft. Ni är med er 12 ungefär? Någonstans där. Vi får väl se också vad som händer med publik och så vidare. Det är, klart, de, det är väl det laget som har kanske störst eh, hemmatryck och, mm. och, och kanske fått några poäng eh, extra tack vare att publiken har lyft dem så pass. Så att, eh, vi får se. Elva mm. har jag Brynäs. Eh, det var ju hela havet stormar där förra året och nu har vi en ny finsk tränare, Manner, som kom från Kärpät och kanske har lite nya bra idéer, en ny målvakt som inte vet så mycket om. Vevelainen som... Och sen är det ju kvar de andra som har varit med tidigare. Jag tänker på Rudin som, som kanske är deras enskilt bästa spelare men alldeles för skadebenägen. Jag har de tolva, eller elva. Svårt att placera Brynäs. Eh, pratat med ny sportchefen Alcén har jag gjort. Eh, imponerad av tränarna. Mycket imponerad. Eh, han säger målvakten är bra. Han har utsett bäst finske målvakt två år på raken här eh, för två år sedan. Eh, han tror de kan överraska. Men det är samma där, det är viktigt att Redin är skadefri. Backen Simon Bertilsson måste vara skadefri. Greg Scott måste vara skadefri. Annars så kommer de hamna där nere. Klassisk lag. Ja, det är ju en, det är en förening som har gått igenom ett riktigt stålbad här och, och de... Äh, ja, de har ju rätt ut på något sätt, men vi får väl se hur, stark, hur starkt, de är. Äh, men... Äh, ja, jag... Jag tror att starten här är väldigt viktig för dem. Skulle de få en halvdan eller tuff start så... Då fortsätter nog den där spiralen lite grann och de blir, kommer att bli påminda om fjolåret ganska omgående. Mm, tror ni de är i nedre regionen? Absolut. Ja, typ. det tror jag. Mm. ja ungefär. TIA Linköping eh, har ju varit nere under några år och, och försöker väl att komma tillbaka. Fortfarande är det mycket Block Little det handlar om eh, i laget. Junland har varit opererad, kommer in sent. Eh, men kanske en av de bättre värld. jag ser Marcus Högberg, målvakt som, som, som varit inne i Januari här och, och, och lirat för åtta vad Men han tar och, och åker hem och börjar om igen. Men eh, eh, tia har jag dem. Ja, målvaktssidan ser ju jättebra ut med Rautio där också. Mm. Och, eh, tränare som vänder hem igen som eh, har jag varit ganska eftertraktade. De har förstärkt lite grann här och var. Jag tycker ändå att de, de ser bättre ut i år än vad de gjorde i fjol. Och sen är det ju som du säger, Brock Little är ju en, en riktig joker. Liksom som, är han i slag så vinner han ju några matcher åt dem. Det gör han. De. Jag tycker det är jättesvårt att placera i Linköping, måste jag säga. Beroende av Brock Little, som ni säger, Marcus Jön anslagsspelare. jätteviktig. Men däremellan så tycker jag att gapet är för stort mellan bästa och sämsta spelaren. Mittenskiktet tycker jag vi kanske inte håller toppnivå. Så att, ja, jag tror att de kan få det väldigt jobbigt. Mm. Nia har jag, Alexander Leksand. vi av med sina stjärnor, Rivik och Cehlarik här. Och de här spetsspelarna spet, i ligan, de, de avgör så oerhört mycket matcher. Vi har fått in lite mer Andra, det fått in en, en finne här och en, en transatlant, eller främre regioner, Rojmaa heter den finnen. Men jag känner, de har ju tappat här som, som avgjorde matcherna tidigare och nu blir det en annan djungel här för Leksand. Nu är det tillbaka kanske som det har varit och vi har ju varit med många, många år och det, är ju svårt, det har ju varit svårt att etablera sig helt enkelt. Ja men det är det och sen målvakten var ju fantastiskt bra för Leksand förra året. Mm. Och... Nyförvärv, man vet inte vad man, man, man kommer att få. kan och grabbarna de levererar ju hela året. Mm. Nu kommer de här killarna, ska flytta till lilla Leksand. Mm. Ja, så man vet inte. Visst, det kan bli bingo, men det kan också bli ett riktigt fiasko. Så att, jag tycker de är väldigt svårbedömda. Mm. Kasimir Kaskisuo heter han, han är någon Youtube-kille eller något sånt där. Så det... Men, ja, vi får se vad han kan. Vad säger du, Lexan? Ja, nej, det är, det är klart att de drog ju laget eh, långa stunder, eh, Rivik och Kjellarik, men, men... Ibland så är det ju så också att är eh, de så dominanta och ska spela alla spelformer och så, så är det, får de andra stå tillbaka lite. Jag tycker väl inte att de, eh, de som är kvar från fjolåret, att det är någon, Jag ser ingen riktigt som kan kliva in och ta en så stor roll som de hade. Så förhoppningen för Leksands del, det är ju att de här nyförvärven kan axla den rollen och, och kliva in och, och, och dra ett stort lass. Annars så kommer de nog att få lite problem. Mm. Åtta har jag tippat. Eh, Malmö, med Fred Hawks. det kanske är lite högt från början här, men de har faktiskt laddat på en del här och fått hem Karl Söderberg och det är ju en sån där spelare som kan det Jag tänker tillbaka på en vem kan han påminna om? Då tänker jag på bengt och Gustafsson för han är bra på allt och han kommer att och, och, och få med det andra, tror jag. Ja, det är ju ett lok som, ja. som går i alla väder och som uh, har hög arbetskapacitet. Mm. och uh, Det är ju ett kanonförvärv. Uh, Men de har ju faktiskt en del till som är mm. ganska intressanta. Så att uh, ja, jag tror också att de uh, kommer att gå en mycket bättre säsong till mötes än den de hade i fjol. Det känns som det är lite drag där. Ja, väl just nu har de väl lite problem på målvaktssidan med skador och så. Så att det är klart att en sån som Alsenfelt måste ju vara, vara hel. Mm. Ragge Malmö? De kan överraska tror jag. Loket som du sa påminner om när de hade Fredrik Händemark som då ett, ett jättelass, fick med sig hela klubben på något sätt. Men får du tillbaka Alsenfelt fullt frisk så Tillsammans med Marmelind så kan det vara SHLs bästa målvaktspar. Alsen är nog den, nu när inte Fast är kvar, så kan det vara SHLs bästa målvakt. Mm, är med någonstans i mitten? Ja, eller kanske lite högre till och med. Mm. Sjua har jag tippat Örebro. Örebro har ju haft bra målvakter de senaste åren, när man hade förts. Man har haft Enroth här och det har gjort att man har kunnat etablera sig ordentligt här. och mycket finländare och äh, de känns som sämst någonstans, 7-8. Men jag tippar de sjua. Ja, nej de tycker jag är svårtippade. Mm. De, de, det är också hur bra är importerna? De, de har ju en hel del importer. Och, och, äh, ja, det ska bli spännande att se. Sen har de ju en ny tränartrojka och Niklas är ju kvar men de två assisterande är ju nya. Och, vad kan de tillföra? För var, de hade ju en bra konstellation i fjol, de med Jörgen och Christer Olsen också. Så att det, det ska bli lite intressant, men jag, mm, jag tror de kommer, som de har gjort de sista åren, blanda en del. De kommer att ha perioder där de är väldigt bra och sen så kommer de att ha perioder där de är mindre bra. Hur är Det är svårt typ, att tippa. Förmodligen ett mittenlag. Det är mycket importer och Finland. Ja, väl, det är väldigt mycket importer. De har. Vad så du om att skruva ihop något sådant? Ja, dels är det inte helt enkelt, men lyckas man och, och få alla att dra åt samma håll då, så kan det bli riktigt jäkla bra. Men det kan också gå på andra hållet. Så att, men Niklas är nog ganska bestämd i, i sitt ledarskap. Och, och Gör du inte vad han och klubben vill så, så spelar du inte heller. Och det är väl någon av backarna nu som inte får spela träningsmatcherna för han är inte riktigt... I, i, I form. Nick, Nick mm. du ska ju ja, det ska ju vara de bästa backarna i ligan och eh, När du är redan så här tidigt visar mm. för gruppen så kan det ge en, en jäkla effekt. Det är en bra signal. Mm. Mm. Men någonstans sjuar runt där, svårbedömda. Ja, något sånt där. Sexan har jag tippat Skellefteå. Robert Olsson, ny tränare, varit i Stockholmshockeyn i många år, varit lite grann i i Frölunda med Rönnberg, var med på gillanslaget. Eh, där nu, Jocke Lindström och Möller kommer naturligtvis att ha stora roller men att tappa spelare som Lindholm, Berggren, Wingeli, Fredén Har ju fyllt på mig en del av en Masjredin som jag har sett som har en, har en poäng i snitt i... Ja, det kan ju vara någonting men det blir mycket förändringar ändå där i Skellefteå. Ja, de är också väldigt ovissa tycker jag. Mm. Deras i förra året var ju otroligt bra. Eh, Bägge två. Kan de komma upp i samma standard? Ja, kanske. Eh, de har fått hem Jonathan Podas ifrån KL. Mm. Senaste Jockerit. Han kommer ju leverera förmodligen i powerplay. Eh, sen kommer Lindström och Möller som vanligt vara jätteviktiga för Skellefteå. Mm. Eh, får de vara skadefria så är de bra. Men de börjar komma till åren. Eh, också svårtippade. Skellefteå jag har ju haft en, en egen eh, stil, lite grann identitet och det, det kanske hängt ihop med också att eh, tränarna de sista åren under en lång period har varit där och de har kört sin stil. De har hittat sin grej på något sätt med, också med, med, med spelare. Men nu är det ju en stor eh, omsättning på spelare och då får man ju se om de nya om, och nya tränare och allting, ska han fortsätta på Skellefteå-stilen eller ska han bygga om och att de ska spela på ett annat sätt? Eller... Det, det, det är lite frågetecken där, men, men jag tycker väl ändå att de har lag för att uh, kunna ställa till det lite för de tippade topplagen. Mm, Topp 6? Ja, det tror jag. Gränspuck? Okej. Okay. Femte här, är ett lag som en del kanske har lite högre upp. Jag har Växjö som Fem har ju ett stabilt spel, kommer ju att vara duktiga och försvara sig. Har tappat spelare som Mellart och Folin och Emil Pettersson. De kommer ju att fylla på under året så att det kommer ju att vara bra men jag, jag, jag ser några lag som kan vara bättre kanske där. Vad säger du också? Ja det... Redan ja. det svenska mästaren? Ja, det är de. Men jag, att de står ju mycket för stabilitet och, och bra defensiv och sådär. Och, och det tycker jag väl att de borde klara av även i år, även om de har tappat sina två riktigt bra skriffer eller i egen zon som Melart och Folin. och det visar ju sen. Ja, det visar sig när det drar ihop sig att hur viktigt det är med, med den typen av spelare. Sen jag tycker de har byggt upp en sån stabil plattform att stå på. så att det, eh, Jag tror nog att de kommer att vara lite högre än vad du tror. Vad tror du? Också väldigt svårt. De har tappat bra spelare. På forwardsidan tappar de Emi Pettersson och sen heter han Rory, amerikanen. Mm. Ja, jag jag. Ja, svårt att ersätta givetvis, men Um, respekt för Växjö. Um, de vet vad de gör. De spelar på ett sätt, dag ut och dag in. Mm. Um, där man plockar in i spelarväg. De vet exakt vilken roll den spelaren kommer att få. Och, uh, jag har sett lite på statistiken här nu. plockar de en kille som heter Hugo, Hugo Pettersson, tror jag han heter, någonting från Södertälje. Ungefär som de gjorde med Pontus Holmberg. Mm. Matcha in dem. Men, men, den här killen, han, Ja, Han var bra i allsvenskan men inte en, en superstjärna. Men han är redan inne och spelar, och spelar powerplay. Och de har ett sätt att bygga det där och De har bra ramar runt detta. Och mycket mycket att bra. Hoppa och, in och, och, mm. Sen vet vi inte, nu har de ju tappat fast som var otroligt bra. Mm. Så målvaktssidan är väl kanske ett frågetecken. De har ersatt honom med Kalvnins, en, en, lätt, en lättlandare som har spelat mm. i KL. Här och det där är ju ett frågetecken för där har de ju varit starka. Mm. Men de har ändå på något sätt den här eh, gruppen av kärnspelare som man vill ha med, med eh, Rosén, och, mm. Josefsson, Gynge, eh, Joel Persson. Och de har liksom en grupp med, med stabila spelare som man kan förlita sig till. Mm. Du tror lite högre än fem, du också? Du är... ja, men, fem, jag köper fem. Mm. Fyra eh, Luleå här, då. Det... Ny, ny säsong för dem då igen Och jag tycker laget, Linus Omar en, en artist, det ska bli roligt att se honom här men... Eh, ett, ett bra lag, Finanti kom in förra årets det är bra, ser bra ut tillsammans med Wahlstedt på, på målvaktssidan, kommer ju sakna Nils Lundqvist på baksidan. det blir svår att ersätta men... Eh, någon elak kvinna med också, det, det är bra, jag tror att det blir bra Luleå. Ja, jag tror de blir ruskigt bra. Ja. Jag, jag, jag gillar ju Bulan Bailon som tränare. Lassinantti är en av de bättre målvakterna i ligan. Och som du sa, de har fyllt på på forwardsidan. Visst, de tappar Nils Lundqvist, men den jag tycker är backen, är Gustafsson, är kvar och han kommer hjälpa någon ny kille till, till att bli, kanske inte riktigt lika bra som Nils, men de har fått en back, Kim Johansson från Vita Hästen som eh, har börjat väldigt bra där uppe. Sen eh, gillar jag ju den formationen. De har köpt in här med Omark, Linus Fröberg och Brendan Shinnimin som... Ja, det, Chinemin ska vara en skinna på motståndarna? Ja, men han är ju fantastisk som han har i sitt eget lag. Va? Så att, eh, intressant. Jag tror att Luleå blir väldigt bra. Det blir minst fyra? Eller då, De blir Nej. högre. Ja, jag tror också att det är definitivt ett lag som kan gå hela vägen i år. Bra målvakt. Jätteviktigt. Sen får man ju se hur Omark anpassar sig och acklimatiserar sig till svensk hockey och Bulans hårda nävarmen. Men det kommer säkert att gå bra. Han vet ju vad han ger sig in på. Så att De blir definitivt att räkna med. En artist en uh, Omark. Uh, Trea, jag tippar Rögle. Nu uh, har det varit lite omsättning där också uh, det här året. Då, och, uh, tappa Niklas Hansson, tappa Gelinas, tappa Seide bland backarna bara och sen har man tappat Saron och mer framåt. Det, det, det är mycket stumbe som försvinner där också. För, förra året tappade man Cody Curran, sen fick man en Gelinas som kunde spela mycket. Uh, det är en del utav ramen som har försvunnit här. Ja, eh, jag tippar dem nog inte lika högt som vad du gör. Jag tror att det kan bli en reaktion mm. i, i år. De namnen du nämnde var absolut toppklass i ligan. Eh, och de tror jag inte de har lyckats ersätta. Men eh, de kommer jobba hårt. Eh, de har fortfarande en bra spets, absolut. Mm. Eh, men eh, inte så högt. Mas? De ser starka ut framåt ändå tycker jag med, med eh, Everberg och allt vad det heter. där. Britain. Britain och eh, Men eh, försvaret är ju inte lika bra. Än så länge i alla fall som det var i fjol och det, det är klart att det är, det är ett måste. De har tappat för stora namn på försvarssidan tycker jag. Men är det underhållande underordnad eller är av underordnad betydelse, att de har ett bra gå i klubben och att det liksom har varit på väg uppåt. Jag... Så är det ju naturligtvis. De, de som kommer dit hyllar ju verkligen organisationen, hur de jobbar och hur, hur sammansvetsade de blir och, och de jobbar hårt och så vidare. Men eh, jag tycker ändå att det saknas lite kvalitet i de bakre leden. Lager. Ja, ja, som Jag sa, jag, jag tror inte de kommer så högt i år. Jag, jag tror att det kan, det kan bli en reaktion. Eh, och vi säger att man inte får den starten eh, och kanske svajar lite. Det har varit enkelt, det har varit enkelt för de allihopa ja, där nere nu. nu vi det, har, det har bara flyttat på. Allting de har tagit har blivit guld, så att mm. De har ju aldrig haft någon bakslag än. Så att, när den dagen kommer, den, den blir intressant. Mm. Två, jag tippar Frölunda här då. Fick hår, fick, han fick kritik in, eh, utav gruppen eh, Rönnberg förra året för deras sätt att spela. För de åker ju oerhört mycket skridskor men det hände ju inte så mycket. Det var inte mycket målchanser, det gick mycket på tomgång. Kommer ju andra det lite grann, tillbaka med Lars eh, in med Spasek. Eh, eh, framåt då. Alltså då, de har pulver framåt här och sen har de ju spelare som borde vara bättre, Sundström till exempel. Och Baksidan, Folin, det är ett S i den här ligan. En målakt som vi inte vet så mycket om, som också är en chansning, Tomkies, en, en transatlant. Men jag kanske har gått för ök, men med en frölunda två Jag garderar mig lite där, men... Jag köper det, köper det. Um... Ruggigt jobbiga att möta. Mm. Otroligt intensiva. Um... Och sen någonting vi kommer nämna om nästkommande lag. Mm som vi pratade om i sändningen senast, om långa anfall. Där är ju Frölunda fantastiskt bra, starka på puck. Va? Men många gånger det kanske inte händer så mycket. Men över tid, när du har långa byter du tröttar ut motståndarna. Deras bästa spelare får då vara i egen zon kontra var vara i anfallszon. Det är de bäst i Sverige på. Och inte bara i SHL, även på J20 och J18. Eh, starka på pucken. Så att, eh, de blir att räkna med, absolut. Tror du Ja, det tror jag också. Jag, tror, jag tar väl lärdomen av det som har Ja, och de har blivit lite kritiserade. Så där. Men de, de har ju några också som inte kanske levde upp till vad man trodde i fjol som kanske kan blomma ut igen. Som du nämnde själv, där, Johan Sundström. Och, eh, Ja, du har Lasu och några till där kanske som kan bättre. Sen har de ju fått in eh, två riktigt tunga pjäser i Lash och Folin tycker två jag. Två spelare, ja. Ja, du har även Sparsek där då mm. som är... Som är eh, Antagligen har jag aldrig sett honom men han, är, han har ju ett gott renommé i alla fall. Så att, eh, men eh, ja... Det ska bli spännande att se dem faktiskt. Det ryktas ju lite om att de börjar att bli lite trötta på, på Rönnberg och hans kravställan men eh, jag tror att det... De är med de, där uppe? De är med där uppe, De är med. De är och Etta då, det kanske är lite med hjärtat men det har ju känts våren här, det kunde ju inte vara... Det har ju gått rätt allting som, som man har tänkt här i Färjestad man har fyllt på laget då, och jag tippar dem Etta här som jag... Det var ju... Det har varit svårt, det har varit lite träningsmatcher, det har sett lite si och så ut kanske. Och om man ser på laget så... Det finns ju väldigt bra forward, kanske lite sämre ju längre bak man kommer i laget, men... Jag tycker med den här satsningen så... Vad tippar det, du? Lagge? Den är svår. Um, ja... De kan vinna serien, absolut, um, om man tittar på namnen. Men om vi tittar på det som har varit hittills mm. så tippar inte de detta. Uh, Tycker inte det har kittat uh, i riktigt än så länge. Uh, Tycker inte vi har hittat rätt kemi bland backparden till exempel. Nu har det varit lite skadiga sjukdomar som man har fått byta, uh, spela med olika folk hela tiden. Uh, vi nämnde i sändning uh, det här med att skydda pucken. Det mm. uh, är en efterfrågan som jag verkligen saknar. Vi såg matchen mot Oskarshamn eh, lite för få gånger. Vi var starka på puck i anfallszon vilket gjorde att våra bästa spelare fick då tillbringa tid i egen zon. Och där är ju inte de som är bäst. Linkan, Lillis, Åsa med flera. Wikstrand, Albert, Virtanen. De vill ju inte vara där. De ska ju vara högt upp i banan. Eh, så vi kanske får ge det lite tid. Thomas, vad säger du? Färjestad? Ja, det är, alltså att kvalitet finns eh, i laget och det, det är ju inget snack om den saken. Det är, självklart så kan de gå hela vägen. Men jag är, jag är lite orolig för försvarsspelet som de inte har fått ordning på nu flera år och jobbat med det. Styrkan måste komma bakifrån, har man sagt i alla tider. Och det är väl kanske inte riktigt så än. De får väl det upp till bevis. Men eh, jag tror att man kanske ska på något sätt eh, ta ett steg tillbaka och jobba lite i det tysta och allting behöver inte ut i media. Man behöver inte vara på torget innan serien börjar utan det där får man igen så fort det går eh, Tungt och det är, ett, det är att lägga extra vikter på oket, på axlarna, på killarna. Utan ta det lugnt. Du, du tycker det är lite onödigt att bjuda på den? Ja, jag kan tycka det. Man kan ha en målsättning internt naturligtvis när man sitter laget. Sen utåt sett behöver man kanske inte eh, använda så stora ord. Utan, för det, det är sällan det betalar sig. Utan jobba lite i det tysta och jobba hårt framför allt, där blir man ju också lite orolig när man eh, direkt i början måste ha, stänga dörren och prata om arbetsinsatsen. Det är, ju, det är ju en självklarhet. Alltså är du professionell ishockeyspelare, då ger du 100% procent varje dag oavsett om det är träning eller match. Det ska man väl aldrig behöva ifrågasätta. Annars så är det ju någon som eh, tydligt måste markera det från början. Men som sagt, det finns väldigt många bra hockeyspelare i laget och förhoppningen är ju naturligtvis att de får ihop det och då är de ju sevärda och jag hoppas att poängen kommer som de ska också. Mm. Mållagssidan som man kan tycka är lite svag, Haukeland, Eliasson, det blir ju lite tokigt för Eliasson, han skulle ju i normala fall när han tagit den här coviden så skulle han kanske haft ett allsvenska säsong i, i ryggen nu också. Då, och han tillsammans med Haukland som får dra hela ansvaret till då. plus kanske ett försvarsspel som, mm. som inte sitter som behöver en bra målvakt. Nej, det, en målvakt är ju så oerhört viktig och framförallt när det drar ihop sig. Men sen så ska man ju också vara medveten om att man pratar försvarsspel, det är ju inte bara det som sker i egen zon, utan det sker ju så fort motståndaren har pucken, oavsett var man är i banan. Så att det är ju lika viktigt att forwards eh, håller sig i positioner, att de backcheckar och att de täcker skott och att de... Eh, så vidare va? Så att, eh, Men det där måste ju sätta sig någon gång. Man kan ju inte hålla på år efter år och, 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 och tjata om det där. Utan det är ju, man måste ju ha ett grundspel som, som sitter. Ja, det som Thomas säger, de här självklarheterna. Det såg vi också lite i, i Mjölby, vi tappade puckar på fel ställe och Oskarshamn vände blixtsnabbt. Tokig hawaiihockey. Vi har för hög kvalitet för att bjuda på de sakerna utan ha kontroll på grejerna så, så kommer det gå bra. Och sen att man inte drabbas av panik om det nu inte flyter på ifrån eh, omgång ett. För som jag tror, det, det kan ta lite tid. Men eh, kan man få ihop det här på ett bra sätt så, så kan man givetvis vinna alltihop. Mm. På baksidan då, tre backar som tillhör toppen av Tre som, som ska vara med och, och äta tid där då. Va? Men, Just det här samarbetet målvakt och backar när man kanske har de som inte är riktigt eh, så eh, trygga. Än i, i Lia jag tänker på Ginning till exempel och då har jag Anton Anton som varit med och Westin ska in. då har Westin varit med länge men ja. Hitta samarbetet där. Ja men det är ju jätteviktigt. Som back själv så, så visste man ju att med, med en trygg målvakt så, så kan jag spela på ett helt annorlunda sätt. Vi hade här, vad hette han då? En right felplockad målvakt en gång i tiden. Jag kommer inte ens ihåg vad han hette. Thomas. Son, eller ja, precis. Mm. Eh, när motståndaren dumpade pucken. Då visste vi backar att nu räcker det att vi upp på blålinjen. Han åker ut, plockar varenda puck, skickar den över banan. Det var ju oerhört skönt att spara energi och allting. Mm. Sen har jag haft målvakt i andra klubbar där jag spelat. jag har täckt skott i mittzon. Mm. Och varför gjorde jag det? Ja, Jag litar inte på keepern och det blir också fel. Mm. Eh, den är en, en nyckelgrej. Men det är en sak som de måste ha på även om det kanske inte syndes nu jag har sett under träningsmatcherna. Nej, jag, jag tror den är jätteviktig den posten och att du får lite tryggheten. För då blir försvarspelet lite bättre automatiskt. Mm. Ja men så är det ju. Det, är, det finns ju ingen väg runt det. det, det Forwardssidan för, som... det är ju det, är ju det... Tungartleriet, där har vi ju mycket bra spel. Jag tänker på Marcus Nilsson nu som ser jättehärlig ut i powerplay. Där det kommer bli roligt att se honom. Han kommer kunna åka in med pucken i anfallszon. Han förväntar vi oss alla som har trott något annat. Jag tror han kommer bli lika bra som han var tidigare. Sen har vi ju några till. Jag tänker på en sån som Daniel Wiksten till exempel. Det är ingen Mikael Lindquist light utan han är Daniel Vickst. han är en av de bästa spelarna. Han är bra över hela banan. Han skapar han är inte bara målskytt. Det tycker jag är en av Färjestads... Det finns många bra, men det gäller att få ut det tror de också. Ja, men så är det ju och det är ju... Alltså ser ju fantastisk ut, men, men poängerna kommer ju inte bara för att det ser bra ut, utan det vill ju till att få ihop det också och förstå att alla förstår sin roll och att man måste jobba för poängerna också. Det är ju... Men eh, i sina bästa stunder så, så finns det ju många som kan bjuda på artisteri där ute, helt klart. Men någonstans så behöver vi återigen med det hårda jobbet. Mm. Du kan inte åka och slå flippmackor innan du har jobbat klart. Och det är kanske är det som har ett lite problemet här i början att man har velat lira lite för mycket men har blev lite stillastående. Eh, det det köper jag inte utan när du har jobbat hårt tillräckligt bra, då kommer ytterna och då kan du slå dina flippmackor och klubba skridskor och allt vad man kan göra. Va? Så att, eh. Men jag säger återigen, jag tjatar, vi måste ge det lite tid. Men jag är ju tippar om etta här nu så jag tror att... Det så I nästa, i nästa jag... sändning så är det ju vi som sitter ja, med den där jag, blocket. Jag tror det ska sitta upp men vad tror du, kommer att sitta ihop här framåt? Ja, där, men det kommer ta lite tid då? Men jag tror att det kommer att ta lite tid. Eh, jag tror inte det bara kommer att flytta på. Tuff start. Växjö borta, Luleå hemma, Malmö borta. Mm. Mm. Det gäller att vara påkopplade. Utan ett hårt jobb i de tre matcherna så kanske det inte är någon poäng. Det är, alltså, det, det är ju det är jättesvårt att säga ett eller trea eller fyra kanske rent av. Det är ju de lagen som vi har sagt här nu i, i, i toppen av tabellen. Det, det kommer nog att bli en grupp där, som kanske på en lag eller någonting, som, som eh, visar sig omgående att de är lite bättre än de andra. Och, och, eh, sen exakt vilken placering är ju dagsläget jättesvårt att säga, men... men eh, ibland är det bra att få det lite trögt så här, från början, men man hoppas ju att de handskas med det på rätt sätt då. Att, eh, det, man tar det, de här varningssignalerna, att alla förstår nu när allvaret börjar närma sig. Att, ja, och vet sina roller och tar den fullt ut och så vidare. så att det, det ska bli intressant. Mm, oerhört spännande. Mm. Thomas Rundqvist, Roger A Johansson, stort tack för att ni tog er tid. Vi kommer att synas i nästa break här om, ja, det blir runt 15 omgångar och sånt där. Och till er andra, ni fortsätter väl att se på Glimt TV och Glimt Sport och vårt hockeymagasin och ni eh, följer oss på sociala medier, Twitter, Facebook, Instagram. Ni följer oss också på eh, glimt.tv, eh, våran playkanal. Eh, nu hoppas vi på en kanonfin eh, hockeysäsong under vintern. Har det gott så länge! Glimt Sports Hockeymagasin presenteras i samarbete med Råums Maskin Vi tar hand om era fastigheter Miljöpartiet Svenska Kyrkan De Gröna och Elektra Lindblad